Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Nummer 2 Siena öppnar bra. Det gör invändigt också, Tornado OC. Utifrån 5 19, sedan 3 Røde Orm. Invändigt är 9 Jaspelie, 6 Häst 4, Hunger Rain. Det är nummer 1 Tornado OC som galopperar i ledningen. Och då är det två Sienna före fem Nippon, tre Röde Orm, nio Jasper Li. Längre ut uh, nummer sex bilouga Vareko. Två Sienna leder före fem Nippon och tre Röde Orm. Upp till passering 500 meter efter en 10,1. Diskvalificerad nummer ett, Tornado OC, Adrian Collginer. In på slutvarvet leder två Siena med fem Nippon i rygg. Utvändigt är tre röda Orm. Sedan har vi nio Jaspeli, tio Moira Boko. Därefter nummer fyra, Hunger Rain och eh, sju Star och Quentin. Luckat till sex, Bilouga-Vareko. Ut på sista bortre långsidan då med nummer två Siena i ledning. Då galopperar nummer tre, röda Orm. Två Siena före 5 19 upp till passering 1000 meter efter en 12,6. Två Siena leder. Först är det andra spår 10 Moira Boko, ryggledan 5 19. Sedan är det 9 Jasbeli, 7 Stado Quentin, 6 HST 4 Hunger Rain. Mitt i slutkurvan har vi nummer 2 Siena i ledning, 10 Moira Boko på utsidan där bakom 5 19 och nummer 7 och Quentin. Två Siena leder med nummer 10, Moira Boko, på utsidan. Nästa hästarna kommer in på upploppet till de sida vid sida. Två Siena och tio Moira Boko. Invändigt två nummer och så galopperar nummer två Siena. Då har nummer 10, Moira Boko, ett klart grepp före nummer 7, Star och Quentin. Nummer 10, Moira Boko. Det ska vi säga nummer två